de elever som fick vara med om detta mycket speciella VIP-besök. It's great to meet young people and it's great to give them encouragement. You know, we didn't get that so much when we were kids. And you can see the spark in someone's eye, you know, and it's because it's excitement, it's passion and it's music. It's a lovely thing to do. Runt 300 minst sagt entusiastiska elever på musikgymnasiet Rytmus fick sitt livs musiklektion idag. Deep Purple jammade, svarade på frågor och frågade plötsligt om någon ville vara stand-in för sångaren Ian Gillan. Det är helt sanslöst. Men nu om man ska börja liksom, man är... Det bara skakar igen hela tiden. Det bara, jag vet inte. Vad tänkte du när du gick upp? Att det här är helt sjukt. Alltså jag har inte riktigt fattat. Jag har aldrig varit med om så mycket adrenalin. We didn't plan to play it, but the guy sang it so well actually. It came as a bit of a surprise. It's very unusual because lots of youngsters actually sing it like they hear it on the record. This guy was totally different. His phrasing was totally unique. It was very interesting to play with him. At first I thought he was coming in the wrong place, but he was just phrasing it in a totally new way. It was very refreshing. Great fun. Ja, att de säger det om oss, det är sjukt. Ja, det är helt underbart. Det kan inte vara sant. Jag hoppades på att Gillan var här, så först blev jag besviken, men nu kan jag tacka honom att inte han var här, så jag får sjunga istället. Och från... Det är det största som Rytmus har haft. Och att vi får vara här och gå på skolan när det händer. Ja, och så får och sen får ni sjunga med dem. Det är ändå... Det är otroligt. Det är obeskrivligt. Det finns inte egentligen.